怎么会撞？Välkommen till en video, fett kul att vara fett dunder. Idag är den 7 juni 2019 tror jag. Jag tar studenten idag och det kommer bli fett nice. Nu är jag äntligen klar med skolan, det kommer bli helt galet idag. Student idag, det är jävlar, shit alltså. Det trodde jag faktiskt aldrig, men det trodde jag. Jag vet ingen aning vad jag snackar om. Skitsamma, idag tar studenten, det kommer bli fett nice. Jag kommer ta med er på en video hela dagen om hur allting går till och hur allting kommer se ut. Det kommer bli fett nice. Jag hoppas ni kommer digga. Glöm inte att lämna like och prenumerera på kanalen. Så kör vi igång helt enkelt. Nu drar vi igång. Boysen kommer om en liten stund. Vi ska, ja men du tar lite champagne, frukost och så vidare. Jag tänker så här, hela klassen kommer inte gå, så vi kör bara de fyra närmsta boysen. Det kommer bli skitkul, så let's fucking go. Kungen Sebbe, nu kör vi. Ja, det är bra. Det är bra. Snyggt. Då är vi igång. Ja, snyggt. Han har gjort det innan, Sebbe. Jag tänkte så här, vad fan, vad är det här för något skit? Fram med det riktiga. Kalas där. Tjena. Fan, kör till skidbacken alltså, nu kör vi. Damer och herrar, då är det dags. Fan, ser du då? Han måste kolla på att han sätter bra ut i kameran va. Nej men det är, jag käkar en liten anis om det mina, tänkte jag. Det blir trevligt. Så där är obligatoriskt så, lite skumpa grejer. Men jag känner så här, det är jävligt mycket snack om att man måste ha skumpa och så vidare på sin champagnefrukost. Men jag känner så här, skumpa ju så här, det är väl bara lite för med sig. Jag känner så här, de här, det här är lite tyngre grejer. Sen har vi lite elboll också. Jag tänkte så här, det räcker inte med 500 ml. Om du kan passa dit med den där rackan. Tackar, tackar. Så vi har tillsammans då en liter elboll. Får vi se vad den kan trolla till sig. Och fem personer. Till fem personer här. Sen har vi lite bärs och grejer, men det är en annan femma. Så, grabbar, nu måste vi käka. För sen ska vi till skolan och då är studenten liksom, så mycket trevligheter. Nu käkar vi en Arnes on the mine här. Det blir skitgott. Fan, nice. Grabbar, nu är det första här. Jag vet inte, jag orkar inte gå fram och skåla, men lite fireball då. Eldboll. Grabbarboll. Nu flyger vi. Va? Ja, hej Adrian, nu mår du bra eller? Jävlar, jag ryser till. Alltså det var länge sedan jag drack fireball. Alltså jag kan säga såhär, jag har inte druckit på närmare 2 månader. Alltså så här, jag kommer flyga upp i taket idag alltså. Allihopa, nu är det dags för en jägershot. Jag vill bara säga 18 plus på den här videon. Är det inte 18 och kolla just nu? Stäng av. Eller var en konung och kolla vidare, inte fan vet jag. Ska vi se här, du vill ha en liten jäger, känner på med det. Ja, ja. Mm. Grabbar, vi får inte glömma bort. Grillen är med oss. Jag vill ursäkta mig, men det är landmansmjäll då. Du kan ju dra hem till Skåne direkt om du vill. Vad fan är det där för allt? Nu ringer klockorna på Ingen. Nej, men jag vill bara byta ett par ord med er. Tacka för de här 3 åren vi har haft. Jävligt bra, positiv energi. Jävligt bra. Och så kollar vi för framtiden, grabbar. Vi avslutar med Stubaya. Tack för en bra tid på... Tack så mycket. På TIS. Ja, jävla fan, halva shotten. Men skitsamma, sena. Sena Discord-samtal. Mm. Den kommer den där jävla kameran. Tjena du här, tjena. Tog inte du studenten förra året? Jo, det är dags igen. Förbi jag tar studenten, förbi jag tar studenten. Jag bara, ni är för full. Eller ner dig gubben. Ska ni springa ut idag? Mot skolan helt enkelt, så nu ska vi dega lite där. En liten update från vloggen, tjena tjena tjena. Jävlar, nu blir det studenten. Kom igen nu, vi tar studenten idag. Vad är det? Du, tar studenten idag, fattar ni eller? Bossen. TE16B! Pop. Mina bra butik. Hur känns det? Lägg den. Det är okej. Tack mannen. Grattis bror. Tack. Yo man. Hey! Kungen. Nej, Salmon. Nåten! Jag är nykter, så jag kan inte vara det på flaket. Då dricker man Nocco, så blir man glad och pigg. Exakt, man behöver ingen alkohol. Man kan bara dricka lite koffein, så blir man... Kung Kong, jag ska gå ditåt. Jeff King, Subaya, the creator of Subaya. Ja. Säg tjena. Snart in the den här. Två slag och sen pis. Ja, visst. Peace. Kul att se dig. Detsamma. Nej? Kungen. Okej, det blev dags för flak. Jag har bytt om lite, man kan inte så mycket kostymen där. Så gör man inte i Stockholm i alla fall. Vi ska hoppa på flaket och kolla vad som händer liksom. Nej, man byter klar liksom helt enkelt. King Kong tishan är på, vad fan, vem bryr sig? Bickan är här, trickan är där. Kungen. Upp flaket. Jävlar, det blir bärs. Sebbe på playa. We'll be right back.
så här att jag tänkte på en så här present till Samuel. För det är lite oklart liksom, vad fan ska man ge en grabb som i princip kan ge sig själv vad han vill ha. Så vi har löst med hjälp av min gode vän Pierre. Om Pierre kommer in i bild. Pierre jobbar på fordonsbolaget och kickar lite sköna bilar hit och dit hela tiden. Som har löst en lite roligare bil. Så vi ska hämta upp Samuel från eftermiddagstaket. Vi har duschat av han. Ska vi stoppa in han i en R8 V10 Spider. Som står här ute och väntar på mig. Kör hem han till mottagningen och bara liksom det som är lite surprise. Han vet ingenting om det här så att vi får se vad han tror. Han tror att han ska bli upphämtad i min RS5. Men vi har ju löst lite bättre grejer så att... ja, vi får se vad han tycker. Det är sjuk R8. Det är fullt Acropovich exhaust system. Så att den låter helt galet. Har du något mer kul att säga om bilen? Inte så mycket. Det är väl V10 och cab. Det kan inte bli så jävla mycket bättre. Nej, det är en fantastisk bil till studenten. Det är ju väldigt ute. Jag står in och svettar sig med kavajen. Ja. Det är 26 grader och ja, förutsättningen är oändliga. Jag tror ni kommer vara grymt. Det tror jag också. Så vi kickar ut i bilen och ser vad vi har att leka med. Jag har väntat på alla här i en timme. En timme har jag suttit och väntat här efter jag åkt flak. Jag vet, de trodde jag skulle åka flak i 6 timmar typ. Man åker i en timme, inget annat. Nej, what the fuck, mannen? Vad fan? Nej, vad i helvete, grabbar? Vem fan har löst det här? Benny, är det Benny som har löst det? Nej, men det är... Okej, det var värt väntan. Förlåt, jag tar tillbaka det jag sa innan alltså. Kung Kung, what's up? Nej, men vi ska väl hemåt nu till mottagningen liksom. Nu blir jag hem till mottagningen. Ja, jävlar, den här var fan nice inledning, jag gillar den. Den är alltså asfresh. Den är riktigt fresh, det är 2017 eller? Ja, så den här är såhär söta jul och grejer. Shoutout till Pierre, måste man ändå säga. Ja, det är verkligen. Det är sjukt kul att de lyckas lösa det här. Man vill ju surprisa bäst liksom, det är ja. Något roligt. Fan vad nice, cab och grejer liksom. Ja, det är för jävla härligt alltså. Ja, ja, verkligen. Perfekt väder liksom. Nu drar vi hem i alla fall. Copyright sound. Nu är vi redo. Nej. Är vi redo? Ja, vi tutar om han har bak på oss. Han vill höra mer. Han vill att du ska gå fram en halv meter liksom till den här bilen. Ja, det är ju jävligt värt. Går det bra? Funkar det? Ja, det var ju tråkigt. Fan, och han som var med i Kungliga Automobilklubben. Det såg man ju på hans sign. Tack! All right, allihopa, vi är hemma nu. Och jag fick höra att en god vän, Fälkan, hans polare Pierre, jag känner också han lite grann. Från Fordonsbolaget heter de då. Det står ju brandat här, om ni ser här. Fordonsbolaget, det var de som är... de är väl nyckeln till att vi kunde... åka den här kärran idag, så det fick jag höra av Alpsig. Så jag vill bara ge en stor shoutout till fordonsbolaget. Tack så mycket för lånet idag. Extremt jävla kul var det att åka med här. Så jag kommer lämna länk till deras sida down below i beskrivningen. Bara för liksom, appreciate liksom. Tack som fan, nu ska jag gå upp här och mingla till lite. Sen blir det tjack och så vidare. Så blir det en kul jävla studentmottagning här idag. Skål på er. Skål. Nu sänker vi. Skål. Nu dricker vi. Nocco. Ja, spring. Ja, men det här var Nocco Päron tror jag. Ja. Jag hade i glas eller så. Ja. Åh nej. Åh nej. Nu börjar kaoset. Den vilda jäveln här och tjena Dulle. Tjena kingen. Tjena. Hur mår det? Hej, kolla salmonen. Ja men välkomna, välkomna, tjena, tjena. Han så bara gör kolla. Oj oj oj. Ja, massa bra då hela faderullan. Ja! Orutinerad! Det gick för snabbt, förlåt. Det gick för snabbt. Det kom upp i näsan. Det låter och... som mig. Han har aldrig druckit för mig. Kom upp i näsan och ge mig jäger. Det är bara skummande. Ja, tjena. Jag vet inte, det är lite teriyaki och fan ananas och grejer. Kolla den som gör festen. Ja, just det, Joppe. Jag har halva din studentpresent i min väska där uppe. Halva? Alltså, jag har halva. Nej, men jag... Vad sa du? Jag hela. Ja, okej. Men jag har halva jobbet. Mm.
it's all good about it. No name talking man. Hate to see you say. Yes, I know I'm crazy. Crazy about you. Crazy about you. I'm upset sometimes. I know I get drunk sometimes. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know that it might be tense. I know when you've had enough. It's just how I show my love. Yeah, you can't live it up with you. Okej, drinklekar då. Okej, då. Tre åt gången. Ni ska köra en och en. Och den som får minst slag, den ska sänka en bärs. Den som får, okej. Okay. Oj, den som får minst slag ska sänka en bärs. Okej, okay. Och lyssna nu. Lyssna nu. Ni är ute och tävlar, alltså så här, när ni har tappat kontrollen av bollen. Okej. Jag kommer torska en. Men ska alla räkna då? 1, 2, 3, 4. Nej, men alltså vi kör en och en. Jag kommer vinna det här. Och det kommer vara så lätt. Okej, vi kör timer då. Det kommer vara så lätt. Det kommer vara så. Jag vill bara säga, jag tror jag kommer förlora det här. Det kommer gå bra, det kommer bra. Men jag har lite med alkoholen och de andra i kroppen. Så vi... 2, 1. Kör! Nej! Nej! 2.94 sekunder han är ute på. 1. Kör! Daniel, du är fan inte äcklig! Ja, visst det är han. Oj, vad svårt det här var. Välkommen till Söder, där är hemma. Vad är rekordet? Du fick 6 sekunder. Okej, 3, 2, 1. Kör! Det går inte. Han vann. Nej, jag är kvar. Nej, alla, jag ska också köra. Hej. Här har vi då förloraren och det är bara sänka i bärs. Jag joinar ändå för jag är kingen. Ja, det är bra. Okej, det är Kaspers bärs. Ja, nu Dulle fick göra. Ja, perfekt. Ja. Perfekt. Hej Kasper där bak. Och jävlar, vem vinner då? Jag. Och till droppet också, snyggt. Det är bra jobb. Om ni är sugna på att köpa sån här boxboll, jag kommer lämna en länk down below i beskrivningen, så tveka inte. Jävligt roliga. Nice var i sommar. Bränner lite kallt liksom, så varför inte? Stick här av grabbarna här i hörnet, så tack så mycket för det. Ja, men det går åt här, det är fina grejer här. Anders Petter. Ja, men tack så mycket Anders Petter. Är det grundaren av Weber eller vad? Ja, det hoppas jag att det är. Paketöppning nu för jag som inte förstod det. Åh! Oh! S. Stroniger. Måste ju vara mitt namn. Ja, det kan, ja, det kan vara så va. Den här rackan har jag sett i Adrians väska vandra runt. Ända sen vi mötte han på tåget igår i centralen. Hela vägen från Malmö. Han satt på ett tåg utan AC bredvid en dans hela vägen som vägrar flytta på sig. Och alla fick vatten på tåget för att det var för varmt. Förutom du. Jag tyckte lite synd om. Sen kom han där med IKEA-bägen och såg det här paketet. Det får ju mig att bli lite såhär fundersam om vad gömmer sig här under egentligen. You passed your exam. Time to switch your brain off for a while. Ja, vi får se vad som gömmer sig här. Den väger lite, det gör den. Ska inte ljuga. Nej, servering och skärbräda. 500x250x28mm av massiv. Vad står det? Stavslimmad bok. Med köttfärs. Köttsfärs. Det är den skärbräda. Nej! Det står ju mitt namn på den. Nej, fy fan. Ännu mer branding. King of Samuelsson. Nej, King of the Grill. Samuelssoniger. Kolla här. Tack så mycket. Tack. Vem är det här ifrån? Är det... Ja, det är det. Jag misstänkte det. Jag misstänkte att det var jobbet när det var liksom. Kenyansk öl. Jaha. Ja, men det här, du har snackat mycket om att kenyansk öl ska vara någonting att hänga i granen så att säga. Om du tar en klunk så blundar du och så tänker jag att du sitter där i savannen. Med Jeff. Lite lejon som ryter. Med Jeff King. Ja. Ja, men jag försöker. På det. Ja, jag blundar då. Okej, är du rädd? Lejon, rar. Ja, nu är jag i Kenya alltså. Ja. Ja jävlar. Får jag smaka där? Ja jävlar, det var en upplevelse det där. Fick några kenyanska öl. Jonna har pluggat ett år i svenska skolan i Nairobi tror jag heter. I Kenya. Oh, my God.
En liten quick update, jag bytte om. Vi skulle vidare ut i stan. Ja, det blev lite starkt när det ser ut. Jag ska inte ljuga. Nej, man ser det på. Ska inte ljuga. Man ser det på mig. Men grabbar, tåget till Nordstan går typ om 10 min. Nordstan, vi ska till Göteborg. Summer, så är det inget. Oj, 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 oj. Samuel, drick nu, kom igen. Nej. Det är lugnt. Five in the morning. That's nothing, brother. Five. The night is still young. Yeah, that's true. That's true. Kan vi bara summera gårdagen? Oj, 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 oj. Jag vet inte hur killarna mår. Jag vet nu alla boys mår, jag hoppas ni mår bra. Jag vet inte vart jag tog vägen igår. Hittade den här kameran i min bakficka. Idag är det morgon. Nej, det är inte. Nu är det morgon. Försöker få alla pusselbitar på plats. Så. Men idag så är det Nocco. Idag så ska vi till pontonen. Noccos årsfest. Det är därför jag håller den här. Och jag vet inte vart alla killar är. Jag vet inte hur de mår, men vi ska. Här har vi Anonymous. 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 Hej! Tjena! Vad händer? Åh, Nordstan! Oj, Nordstan! Okej, så vi ska då på Noccos summer party grej idag. Och det är Miami-tema, så vi... Det är inte alls det. Vad är det då? Miami Vice-tema. Ja, men det är samma sak. Så vi är inne och handlar lite kläder och in i den sista. Festen har typ 2 timmar, så... Yeah. Hey, we're here! Hello! Tjena! Cool. Ja, vi går ner nu. Adrian! Det är dags för en ny drunk vlog! Framtäng liksom, så det är... Tre folk här. Har du största armar i kväll? Ja, det har jag. Utan tvekan. Kolla på in sen. Tjena! Ja, det är bra! All right, nu börjar till den riktiga festen. Vi ska se om LC kan komma där, han står där. Ja. Kalén gömmer sig. Nu blir den riktiga festen helt enkelt. Vi ska ner hitåt, mot pontonen tror jag heter. Där är den riktiga Miami-festen, så det kommer bli riktigt kul. Det är Frasse King och lite andra roliga karaktärer som gömmer sig där. Så häng med! Hej! H-O-C-C-O! Let's go Noccos! Noco! Brasse på playan. Vad vinner man här då? Jag vann en... Jag vann en sån där. Ja, men tack så mycket. Tjo! Tjena kingen! What's poppin'? Wait, är det något prank eller? Har ni take away i låda? Snyggt! Oh!